Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av Tema Torsdag. Mitt namn är Niklas Wirsén, jag arbetar som naturfotograf. Idag ska ni få se vad jag plockar med mig när jag åker på en fotoresa till grannlandet Norge och fotograferar myskoxar. Om du inte redan prenumererar på den här YouTube-kanalen så tycker jag absolut att du ska gå in och göra det. Du får 2 stycken videos i veckan fyllda med fotoinspiration. Prenumerera gör det enklast genom att trycka här uppe på den här lilla länken eller trycka här nere. Valet är ditt hur du väljer att göra. I've been searching, follow every step, every road, every single trace. Jag ska som sagt åka till grannlandet Norge, närmare bestämt till Dovrefjell och fotografera myskoxar. Jag har ju varit där varje år sedan 2015, men nu har jag faktiskt inte varit där på 2 år. Det beror ju på coronapandemin, så det ska bli väldigt härligt kan jag säga att få komma dit igen. Så jag tänkte gå igenom lite här vad jag har med mig för utrustning i ett väldigt arktiskt klimat på hög höjd och där man är ganska så stilla sittandes när man fotograferar myskoxar med andra ord. Jag kommer inte gå igenom hela väskan ner till kalsongnivå här, utan vi håller oss till det mer tekniska och det lite roligare prylarna. Så vi börjar med vad jag har här bakom faktiskt. Här har jag något så enkelt som snöskor. Jag har 2 par givetvis. Snöskor är ett måste när man går så här högt upp på i det arktiska klimaten, för annars kommer du sjunka ner i snön väldigt mycket, framför allt i Dalarna när man är under trädgränsen, för där packar ju snön väldigt hårt i många lager, och går man igenom skaren där, ja då kan man sjunka ner ganska långt om man inte har såna här på fötterna. Så ett par snöskor, ja det är helt ovärderligt och ett måste om man ska gå och titta efter myskoxar, leta efter myskoxe i arktiska Dovrefjäll. Du kan ju givetvis också ta med dig dina skidor om du känner att skidorna skulle kunna vara lättare. Tänk då att det går väldigt mycket uppåt bara. Och sen går det i och för sig snabbare neråt. En fundering där kanske. Jag kommer att ta med mig givetvis min 400 2,8 GM-lins. Och på den så har jag AHR4. En väldigt hög megapixelkamera, så jag kan kroppa in sen också och komma riktigt nära myskoxarna utan att behöva gå för nära dem. Det finns ju en säkerhetsgräns som man inte får beträda innanför. Så den här linsen 400 2,8 med AHR4. Sen kommer jag, nu börjar jag mig framåt här, så kommer jag också att ta med mig min reservkamera som är AHR2 faktiskt, med en vidvinkellins. Och vad ska jag ha vidvinkellinsen till då? Ja, det är ju inte för att fotografera myskoxar, så mycket kan jag säga. Utan det här är ju för natthimlarna. Stjärnfotografering på natten. Så den här rackaren åker med också ner i kameraväskan. Något annat som jag kommer att ta med mig, som jag kommer att ha på min 400 2,8 ibland, det är också en telekonverter på 1,4 för att få lite komma lite närmare myskoxarna när de befinner sig längre bort i landskapet. En annan sak som jag tar med mig, det är min drönare. Och det är ju så här, det här är Mavic Mini 2, en väldigt liten drönare. Den här tar i princip ingen plats alls i kameraväskan. Ni ser om vi jämför hur liten den är här i min hand, och jag har verkligen inga stora händer. Och man får ju inte flyga med drönare i själva nationalparken, men den tar ju så liten plats, och varför inte ta med den? Det kan ju hända att man får syn på något häftig bildscen från ovan om man drar upp den utanför själva nationalparken. Så en liten drönare, ja, den hänger bara med i väskan. Förutom min laptop och en mängd massor batterier ska jag säga, för det är ju så här, när ni fotograferar väldigt kalla klimat så krämar ju batterierna ur väldigt snabbt. Har ni inte sett min video om hur du kan
se till att dina batterier håller längre i kyliga klimat, så kan du klicka på den videon här uppe. Jag lämnar länken här. Förutom då extra batterier och en laptop så har jag med mig en liten SSD-disk. Den tar ju ingen plats heller. Återigen, vi tar mina små händer så får ni se. Och det är ju givetvis för att göra backups, eller hur? Här har vi ytterligare en sak. Liten låda, eller vad ska man säga, en liten väska. Här i har jag då en powerbank på, jag tror den ligger på 20 000 faktiskt. En powerbank om man skulle vara utan batteri någonstans, det kan ju vara bra att ha. Och sen en extra extern HDD backup disk. Så jag har egentligen både en SSD och en HDD backup disk om någon av någon anledning skulle sluta att fungera. Skidglasögon. Nej, jag ska inte åka alpint med skidor, men skidglasögon är väldigt bra att ha med sig i de här klimaten. För att om det börjar storma ordentligt, som det ju ofta gör här uppe, högt upp bland bergen, och det snöar, ja då kan sikten nästan bli noll. Så då kan det vara bra med skidglasögonen, för då kan man i alla fall titta framåt med öppna ögon och slippa då och få massor med snö i ögonen som försämrar synen ytterligare. Så skidglasögon måste med till Dovrefjäll. Givetvis en mängd med minneskort, för det blir en hel del bilder som regel när man är iväg så här. Jag har även en pannlampa. Det är ju bra om man går ut sent på nätterna, fotograferar i stjärnljus och så här, eller stjärnhimlen ska jag säga. Då kan det vara väldigt bra att ha med sig så man ser något överhuvudtaget, eller hur? När vi letar efter myskoxar, ja då är ju kikaren alldeles viktig. Ofta ser ju myskoxarna, även om de är stora när man kommer nära, så ser de ju väldigt, väldigt små ut på distans. Ibland bara som små stenar i landskapet, så att de är svåra att urskilja. Då kan ju kikaren, eller då kommer kikaren väldigt väl till pass. Till sist så har jag med mig så här, hand- och fotvärmare. Lossar jag den här plasten och tar ut den, då händer det någon kemisk reaktion som gör att de här rackarna blir varma. Och då lägger jag dem i stövlarna, i mina vinterstövlar och i handskarna. På det sättet kan jag behålla värmen mycket längre. Perfekt när man sitter stilla någonstans och väntar på den där perfekta bilden med myskoxe. För man ska veta det här, när man går så här med snöskor så blir man ju väldigt varm. Så jag klär mig ofta lager på lager och har förstärkningsplagg med mig. Så att när jag blir stillasittande att jag inte fryser allt för mycket. Hörrni, det här var allt jag hade för idag. Hoppas att det var kul att kika lite på vad jag har med mig för utrustning när jag fotograferar myskoxar i Dovrefjäll, Norge. Missa nu inte söndagens avsnitt, då ska jag iväg och fotografera strömstarar. Det får du inte missa. Hörrni, ha det nu bra så länge, så hörs vi. Hej då! I've been searching, follow every step, every road, every single trace.